Jakob, comeback plus 6 idag. Ni vann mot Mariestad med 9-0. Vad kan du säga om matchen? Nej, men första perioden tycker jag inte vi kommer upp i den. Det är det som vi kan göra. Jag tycker vi släpper in Mariestad, vi låter dem förra spelet. Och sen tredje perioden kommer tillbaka, tar över matchen. Först tycker jag och Mariestad har inte mycket att sätta igenom. Din egen prestation idag, plus 6, hur kändes det i kroppen nu när du gjorde comeback så att säga? I början var det lite, alltså, jag tränade ganska mycket nu innan så tajmingen har suttit så satt sig, men skönt att ha match i benen. Vad väntar härnäst? Då är det Linköping va? Nej, Tingsryd borta. Tingsryd borta. Ja. Och sen är det Linköping där hemma då på den 27. Ja.